power. It cannot be wielded this way. You tempt forces you do not understand. You have doomed yourselves. It is unleashed. Thank you.
rörelse nu. Jag har ord på mig. Tryck boss. Okay, den som blir switchad måste ta cooldown. Tryck boss. Ja! Nej! Fan! Åh! Hata den här botten! Fy fan vad skönt! Ska strypa min bror? Grällkram och sam. Grällkram. Det är så samer. Vi ser det. Fuck alltså. Äntligen! Fan. Fantus, kan du linka loot? Någon? Äntligen!